Jag har fått några bilder skickade av polare. Det är ju lite roligt att det blir så uppmärksammat. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är löjligt, men det är som det är. Jag är samma gamla Emil som jag alltid varit. Nu är jag på med en annan jacka och då blir jag helt tydligen superstar. Så det är lite roligt. Det är så det är. Det är ju ni som skriver om det. Jag kommer fortsätta vara den jag är och ha på mig det jag har på mig. Är det ett av dina dyrare köp? Det är det inte. Men när det är kul att spela fotboll, man gör det bra, så kommer ju vissa saker. Så är ju fotbollsvärlden, det vet jag om också. Liksom, men det är liksom... Det är ingenting jag kan påverka heller, utan jag kommer ju vara den jag är och det har alltid varit. Jag är lugn och fin, jag är en Forsberg liksom, ni vet om det. Och jag är inte blyg för någonting, utan jag tar på mig det jag tar på mig och sen vad folk tycker om det är skitsamma. Din agent har ändå sagt att han jobbat ganska intensivt med att trycka in självförtroende i det, att du ska bli kanske lite mer star. Liksom. Hur viktigt har det arbetet varit? Nej, men det är väl, när man kommer som ung så är det ju svårt att veta hur man ska vara eller vad man ska göra, men det är väl någonting jag har lärt mig mer och som Hassan också har tryckt in i mig på längre tid eller på senare tid också, liksom hur det ser ut och så vidare. Och jag kommer väl inte ändras som person, men jag vet ju liksom, vi vet ju hur jag ska vara, absolut, och det har jag, där har jag lärt mig väldigt väldigt mycket. Är det mycket så i fotboll? Alltså, för man har ju ändå hört andra spelare prata om det där, att man behöver skaffa sig de här attributen som en bil eller något liknande för svinga sig lite upp i hierarkin. Alltså jag skaffar mig inte en bil för att svinga mig upp i någon hierarki, utan jag skaffar mig en bil för att jag kan skaffa mig en bil och att jag tycker det är roligt. Och det är ingenting med hierarki för mig att göra, utan det är mer för att jag har jobbat hårt och skaffat mig möjligheter för att kunna göra det. Och det är liksom, det är ingenting jag skäms för eller någonting sånt, utan det är som det är. Jag vet att det går lika fort ner som det går uppåt också, så det är inte så att jag packa på mig allt jag kan nu och bara tänka wow nu, utan jag är den jag är och jag kommer fortsätta vara den jag är. Jag ser mig inte själv som någon superstar på så sätt, utan jag kommer, samtidigt som jag har ett bra självförtroende, så kommer jag fortsätta vara den jag är.